Då ska jag berätta lite om hur man behandlar barn som har diabetes. Och det var väl det här Eva sa att jag skulle berätta lite om hur insulin fungerar kanske. Så här är det väldigt enkelt uttryckt när man är frisk och inte har diabetes. Då ser ni det att allt som heter kolhydrater i maten. Som ni ser på bilden så det som heter kolhydrater i maten, det är det som blir blodsocker. Och bryts ner och blir blodsocker. Och normalt då som Eva sa så har man ju då insulin som gör att blodsockret kan komma in i cellerna. Om man inte har något insulin i kroppen, när man har det typ 1-diabetes alltså, så kommer ju inte blodsockret in i cellerna och då stiger det i blodet så man får högt blodsocker. Och precis som Eva också sa så har vi då ett distansförråd av bränsle som är vårt fett. Och om inte cellerna kommer åt blodsockret så använder man fett istället och då bildas det också någonting som vi kallar för ketoner eller syror i blodet. Och då blir man jättetörstig, det har ni ju hört nu. Och man blir jättekissnödig när man har högt blodsocker, för sockret rinner nämligen ut i kisset och drar med sig en massa vätska. Och de där ketonerna som bildas i blodet är väldigt sura produkter som gör att får man mycket ketoner så mår man väldigt dåligt till slut. Man mår illa och kräks och får ont i magen och blir riktigt sjuk så småningom. Nu var ju inte vare sig Dante eller Niklas så sjuka när de kom in och hade fått sin diabetes. Men en del barn är jättesjuka. Det som kan vara lite intressant är att se hur det ser ut i världen. Hur många är det som kommer in med det som vi då kallar för syraförgiftning? I Sverige så är det ungefär 16% av alla som får diabetes som gör det. Men till exempel i Sudan är det nästan alla som kommer in och är så sjuka. Så det ser väldigt olika ut ute i världen kan man säga. Och då ska de här barnen och ungdomarna, de ska utföra det som vi kallar för egenvård. För det är så att man sköter ju väldigt mycket av behandlingen själv när man har diabetes. Och man har ju förlorat då insulinproduktionen, det berättade ju Eva. Men det är inte bara det när de här cellerna blir förstörda, utan man har förlorat hela regleringssystemet. För cellerna, de vet exakt hur mycket insulin kroppen ska ha i precis rätt ögonblick och precis hur länge det ska verka i kroppen. Och det här ska man göra själv när man har diabetes. Så man ska ta över hela regleringssystemet. Och hur mycket insulin man behöver, det berättade ju Eva också lite grann. Det styrs ju bland annat av vad man äter, hur aktiv man är, om man har någon infektion eller om man är stressad till exempel. Den visade ju Eva också, den här vågen, vad det är för faktorer som höjer och sänker blodsockret. Och att vi har ett närförråd i levern och i musklerna som man kan använda när det behövs. Och att hålla den här vågen i så fin balans, det har ni förstått nu att det är inte så himla lätt. Faktiskt. Och vad är det som kan hända nu då om man gör en felbedömning i sin egen vård? Ja, man kan ju tillfälligt få ett alldeles för högt blodsocker till exempel. Om man äter någonting som är mycket kolhydrater i och inte tar tillräckligt mycket insulin. Man kan också få en akut insulinbrist. Till exempel om man inte tar tillräckligt mycket insulin eller om man glömmer bort att ta sina sprutor. Och där riskerar man ju om det här pågår under en längre tid och drabbas igen av det här med syraförgiftning då alltså. Och det är faktiskt ett farligt tillstånd som vi är rädda för, vi som jobbar med det här. Man kan ju få ett långvarigt högt blodsocker på grund av att man äter för mycket kolhydrater men tar sitt insulin. Och då har man det här med förebyggande hälsovård att tänka på. Att om man går runt och har högt blodsocker år ut och år in så kan man drabbas av långtidskomplikationer av sin diabetes. Få skador i blodkärlen och så vidare. Så att det är många saker att tänka på kan man säga. Och man kan också vid en felbedömning få alldeles för lågt blodsocker. Och då mår man inte så bra för stunden. Då får man symptom för man blir skakig och darrig och kan bli yr i huvudet och se dubbelt och alla möjliga olika saker. Som inte är speciellt trevligt faktiskt tror jag.
Och man kan också bli medvetslös av alldeles för lågt blodsocker och få nästan som kramper, som nästan som ett epileptiskt anfall. Det här är sånt som kan vara ganska dramatiskt faktiskt för de som är med om det och står och ser på om ett barn eller en ungdom får bli medvetslös av lågt blodsocker. Däremot så är vi inte så rädda för det. Förutom om man har druckit alkohol. För alkohol i kombination med såna här känningar eller lågt blodsocker, då kan det bli farligt. För det där förrådet som vi har i levern som kan hjälpa en när man får lågt blodsocker, det fungerar inte riktigt om man har druckit alkohol. Så det kan vara en bra sak att veta om när man har diabetes. Och sen är det ju så, precis som ni har förstått nu, att det måste finnas insulin i kroppen även när man ligger och sover. Så hela tiden måste man ha en låg nivå av insulin, och sen behöver man mer när man äter. Och då har man löst det genom att man har en insulinsort som har en lång effekt. Kanske verkar i 24 timmar och ger det här som vi kallar för basalinsulin. Och sen så tar man idag insulin före varje måltid. Tyckte det var lite roligt att dra en liten historisk tillbakablick också. Hur länge har det funnits insulin? Jo, sedan 1921. Innan det kunde man inte behandla diabetes hos barn överhuvudtaget. Och då när man upptäckte insulin, då hade man bara snabb insulin. Så då tog man insulin före varje måltid. Sen tyckte man det där var lite jobbigt, så ganska snabbt så kom man på att man kunde göra om det där insulinet så det blev väldigt långverkande. Då trodde man att man hade gjort alla som hade diabetes en stor tjänst, så man gav dem en spruta om dagen. Och det blev naturligtvis inte bra blodsockerbehandling på det. Och det blev mycket känningar och det blev mycket höga blodsocker. När jag började jobba i mitten på 80-talet, då hade vi 2 doser om dagen på alla patienter på Sankt Görans barnklinik. Då tog man en blandning av de här 2 sorterna, både morgon och kväll. Och sen i ett nafs gick vi över till det vi kallade för 3-dos, där man tog den långverkande senare på kvällen, för då blev det mindre nattliga känningar. Och nu så talar man om måltidsdosering då, som jag sa. Och sen är det lite det här också som jag tycker Niklas har berört om, att det är svårt när man är tonåring. Och det kan delvis bero på, som vi ser, att man behöver, alltså det går åt väldigt mycket mer insulin. Man är inte så känslig för insulinet när man är i tonårstiden. Så att det är rent kroppsligt en svår period. Inte bara det att man vill leva som alla andra och det här, utan det stökar till det lite för en helt enkelt. Här kan ni se att de allra flesta barn i Sverige tar ju ganska många sprutor om dagen. Och det är också så att det blir fler och fler, alltså det ökar antal injektionstillfällen kan man säga. Så att hos oss till exempel så får ju alla barn måltidsbehandling idag, oavsett ålder faktiskt, så tar man spruta varenda gång man äter, plus att man tar någon långverkande spruta 1 eller 2 gånger om dagen också. Så här såg det ut, inte när jag började jobba, men ännu tidigare. Då såg sprutorna ut så här. Ni ser den där silverburken som står där. Där förvarade man nålar och spruta i sprit. Och sen så kokade man det här ibland. Och man slipade nålarna, har jag fått mig berättas, för att de fick hullingar efter ett tag och så vidare. Så här ser det ut idag. Så här ser insulinsprutorna ut. De flesta kanske vet det redan, men det är en massa olika insulinpennor kallar man det för, som man lägger i en flaska med insulin, och så har man en jätteliten tunn nål. Hur många som är rädda för att ta sina sprutor, det vet vi väldigt lite om faktiskt, måste jag säga. För att du berättade ju lite, Niklas, att du tyckte det var jättejobbigt. Jag brukar tänka ibland så här att Om man tycker det är jobbigt, berättar man det för mig då? Det finns ju inget alternativ i alla fall. Faktiskt. Det kanske vi får höra den dagen när vi kan erbjuda någonting annat. Då kanske vi får höra hur många det verkligen är som tycker att det här är jobbigt. Med små barn så brukar vi försöka lära föräldrarna att man ska försöka leka, det är när man har precis fått diabetes. Vi har ju en jättefin lekterapi till exempel på sjukhuset. Och att man också hemma kanske har en nalle eller en docka som får diabetes, så att barnet får leka av sig. Ni vet, vi pratar ju av oss. Men barn
pratar ju inte av sig, utan de kanske måste leka ur sig den här ledsnaden och ilskan och allt vad det handlar om för någonting. Det finns inte så mycket hjälpmedel. I Niklas har ju fått pump då, för att då behöver man färre stick. Det finns också något som heter insufflon som man kan använda, och det är som en liten så till och med. Den är jätteliten, nu ser den jättestor ut, men den är så här liten ungefär. Det är en liten plastkateter som man sätter in i fettväven, och sen så sticker man med pennan i ett litet membran, så då blir det ju inget stick i skinnet varje gång, utan den här sätter man om 2 gånger i veckan, och sen så kan man undvika ett antal stick då om det är någon jobbig period till exempel, när man tycker att det här är svårt. Så här ser ju då en insulinpump ut. Och idag är det ungefär 40% av barn i Sverige som behandlas med insulinpump. Och då har man inte 2 insulinsorter, som jag sa förut, att man har ett långverkande insulin, utan då har man en pump som kontinuerligt tillför snabb insulin in i fettväven med en sån här liten plastnål som sitter någonstans på kroppen, inte in i blodet utan bara in i fettväven. Och sen så får patienten dosera genom att trycka på knapparna på den här pumpen före måltiderna. Så där kan det se ut. När man har insulinpump på kroppen, då har man en liten väska, eller man har den i fickan, eller man kan ha den på olika sätt. Och så har man lite slangar och så. Ja, i egenvården så ingår det också då, för att kunna dosera insulinet och göra så att blodsockret blir bra, så måste man ju mäta blodsocker också regelbundet. Och där finns det flera olika typer av blodsockermätare. Det kanske ni har varit ner och tittat på här också. Men... Och det måste man ju också göra flera gånger om dagen. Och det gör man företrädesvis i fingertopparna. Man kan ta på andra ställen på handen om man har de mjuka delar. Och det förekommer också att man tar på andra delar på kroppen. Då ska man veta att det blir en liten fördröjning av blodsockervärdet. Man får inte exakt samma värde som när man tar i fingertoppen. Så att det där är sånt som man som förälder eller ungdom eller så måste lära sig. Så att vi säger mest att man ska ta i fingertopparna, för det är faktiskt det säkraste värdet som vi kan få. Sen är inte blodsockermätarna några laboratoriesäkra apparater heller, utan det är ganska stora felmarginaler på de mätarna som man har för hemmabruk, kan man säga. Så att det bör man också veta som förälder och barn. Det där var den första blodsockermätaren som jag såg på 80-talet, tror jag det var någon gång. Den svarta alltså. Den var ganska stor, och den hade man inte hemma, utan den satte man in i en kontakt i väggen. Så den gick på ström. Så att den andra, det är en sån som vi använder idag. Så det är lite skillnad. Det har blivit mycket enklare, kan man säga. Och då tycker vi som jobbar med det här att det är väldigt bra om man sedan ritar upp sina värden som man har tagit över en dag och gör en sån här kurva till exempel. För att det är mycket lättare att se. Om man har flera dagar på varann, så ser man om det händer samma saker varje dag till exempel. Man ser vissa trender eller mönster på sina blodsockervärden som man kanske kan rätta till. Men man kan också titta tillbaka och se, hur gjorde jag förra gången jag åt det där? Hur blev det då egentligen? Blev det bra, eller ska jag ta lite mer insulin idag till exempel? Sen finns det ju idag någonting som heter kontinuerlig mätning av, inte blodsocker utan vävnadssocker. Och då har man en liten sensor, precis som de här andra jag visade med pumpen och allt det där. Fast den mäter faktiskt sockerhalten i fettväven. Och den kan sitta där också hela tiden dygnet runt, och så mäter den oavbrutet, så att man får faktiskt ett värde var 50 minut. Och det är klart att där kan man ju också då, den kan man tömma i en dator, och man kan få fram sådana där kurvor som vi såg att någon hade ritat själv. Den kan också sätta sin larm på en sån här mätare, så att man kan få ett larm om blodsockret blir för lågt eller om blodsockret blir för högt. Men där har man också den här förskjutningen av värdet, så att man får inte ett värde som det är precis just då, utan det är ungefär en kvarts förskjutning i tid. Och det kan se ut så här. De första mätarna som kom, då kunde inte patienten själv se vilket värde han hade, utan då hade man den här på sig. Sen kom man till oss och så tömde vi ur den i datorn och så fick man kurvor.
Men idag är det så att då ser patienten själv värdet i de här olika mätarna och kan titta och följa vad som händer med blodsockret. Ja, men så här kan man i alla fall se, om man får en massa kurvor från många dagar på varann så här, så ser ni att det är mycket lättare att hitta trender som återkommer dag från dag till exempel, än om man sitter och får ett värde i taget och ska försöka komma ihåg hur var det igår. Så att det är ett väldigt bra sätt. Här har man i alla fall haft en sensor. Så här har vi då tagit fram en bild där man ser en dag var för sig. Och på den här bilden så har ju patienten berättat då, när ni ser att det sjunker till exempel där väldigt, att ja, men det var då jag var ute och joggade till exempel. Och då kan man också i flera av de här sensorerna lägga in en markör att nu äter jag, nu tar jag insulin, nu har jag motionerat, och då kan man få in det på de här kurvorna. Så att man kan få ut väldigt mycket information om man har en sån här kontinuerlig mätare. Det här är ett annat sätt att kolla om man har en hyfsat välinställd diabetes. Det här är kissprover. Det var lite mer basic, eller hur? Det var ju det man hade fram till början på 80-talet. För då kunde man inte mäta blodsocker alls. Och det här är faktiskt någonting som vi också visar fortfarande för våra patienter. Att man kan mäta socker i urinen också och få en viss hint om hur det har varit under natten. Till exempel hur mycket socker har det samlats i kisset när jag har legat och sovit. Och det som är bra med de här stickorna vi använder, det är att de visar också på det här med ketoner. Så att man kan liksom väldigt lätt, om man mår illa och kräks eller någonting, bara kissa på en sån där sticka. Och så ser man, kräks jag för att jag har insulinbrist eller håller jag på att få magsjuka? Så det är ett väldigt enkelt sätt. Sen finns det också blodmätare där man kan själv hemma mäta ketoner i blodet. Och det använder vi väldigt mycket också och har väldigt hjälp av när vi i telefonrådgivning ska hjälpa våra patienter, till exempel vid en infektion eller så. Och så här såg det också ut förr i världen. Då hade man lite mera mäckigt där man bara kunde ta urinprov. Och så hade man pipetter och tabletter och det skulle blandas och det skulle koka det där kisset ihop med någonting. Och så blev det någon färg på det. Och så. Så det var lite svårare. HbA1c, det är ett prov som vi tar på alla patienter, både på vuxen och på barn så som har diabetes, regelbundet kan man säga. Och man kan säga att det speglar ungefär hur blodsockret har legat de senaste 2 månaderna. Alltså det ger en tillbakablick av, har jag legat i snitt bra i blodsocker eller är det så att jag har legat i snitt högt i blodsocker, så kan man säga. Så att det är lite som ett kvitto på hur egenvården har fungerat, så skulle man kunna säga. Och normalt så ligger man under 5,3% mäter man det i, vi som inte har diabetes. Men om man har diabetes och är barn eller ungdom så har man idag satt upp ett behandlingsmål att det ska helst ligga under 6,5 och gärna ner emot 6%. Och då får man jobba kan jag säga för att nå dit faktiskt. Får man jobba ganska hårt. Och så här ser det ut i Sverige. Så här ser våra patienter ut på sina medel HbA1c. Ni ser att när man är liten ligger man faktiskt på behandlingsmålet i snitt i Sverige. Då ligger de flesta småbarn väldigt välinställda. Sen händer det någonting när man vid 7 års ålder. Och det här är någonting vi upptäckte för några år sedan när vi fick såna här nationella register så vi kunde titta på såna här saker. Att faktiskt så börjar blodsockerinställningen försämras när man är 7 år och framåt. Och det där har vi funderat mycket på vad det kan bero på. Om det är så att man inte har tillräckligt med stöd i skolan till exempel. Så att man vågar intensivbehandla lika mycket som man vågar på mindre barn. Sen vid tonåren ser ni, då fortsätter det att stiga. Och då kommer en massa andra faktorer in som jag nämnde tidigare med hormoner och allt vad det är för någonting. Och sen är det också så med tonåringar att det är faktiskt flickorna som det går ännu lite, har det ännu lite jobbigare än pojkarna har. Så de ligger ett snäpp högre i HbA1c under tonårstiden än vad pojkar gör. Men här kan ni se att det blir faktiskt bättre i Sverige år från år här senaste tiden. Vi jobbar jättemycket med det här på alla olika barnsjukhus. Så att medelvärdet har gått neråt.
Det här är en sak som vi brukar roa oss med ibland när vi utbildar personal som ska jobba med diabetes. Och det här gjorde jag på en kurs som jag är ansvarig för. Och då fick de alltså, de har inte diabetes. De fick säga, vad tror du, sa jag, att du skulle ha för HbA1c om du hade diabetes nu? Det är de gula lapparna. Men om du var 15 år nu då, vad tror du att du skulle ha för HbA1c då? Det är de rosa lapparna. Och om ni tittar på den bilden så är det ju hälften ungefär som skulle uppnå behandlingsmålet i vuxen ålder, eller hur? Det är lite spritt. Men när de var 15 år, då är det nästan ingen som trodde att de skulle nått det här behandlingsmålet. Och det som är roligt med den här bilden tycker jag, det är att man måste faktiskt tänka efter. Vad är det för någon människa jag har framför mig just nu? Vad har den här människan nu för möjlighet, intresse och nå det här jättestrikta behandlingsmålet som vi ändå sätter upp? Vi måste göra det från medicinens sida, för vi vet att det skyddar för framtida komplikationer. Men vi måste också ta hänsyn till att det kanske inte går att nå dit just nu. Vi kanske får sätta upp lite delmål, vi kanske får jobba på sikt med det här och så vidare. Därför att det är väldigt beroende av vad man är för människa. Faktiskt. Jag menar, det kanske är en massa vuxna som sitter i det här rummet som röker till exempel. Vilket jag tycker är en fantastiskt bra parallell. Alltså, kan vi göra något mer som är så säkert att vi skadar våran kropp än att röka? Ändå så har vi förväntningar på att ungdomar, de ska klara av det här. Och nå till perfekta blodsocker. Bara för att om 20, 30, 40 år så kan du få skador, kanske. Så att vi får vara lite ödmjuka ibland, tänker jag. Det här är, ja, har jag satt upp. Vad är det som är speciellt med att leva med diabetes då? Jo, man måste stå ut med att leva med osäkerhet. Alltså, det blir inte alltid som man tänkt sig. Eller man kanske till och med kan säga, det blir nästan aldrig som man tänkt sig. Eller? Man gör exakt samma sak varje frukost. Man tar den dosen, man äter den maten, man har sovit, man har gjort precis likadant. Och ändå blir blodsockret inte samma som det var igår. Så det är väldigt oförutsägbart, kan man säga. Och det är rätt frustrerande många gånger. Det är väldigt komplexa beslut som man ska klara av att hantera. Man ska se till att omgivningen förstår vad det här handlar om. Man ska både vara involverad och hålla på och ta blodsocker och allting. Samtidigt ska man kunna leva ett helt normalt liv som alla andra. Och frigöra sig från föräldrar och så vidare. Och man ska tänka på vad barnet har för temperament. Är det en stillsam person eller är det en livlig person eller inte? Det påverkar också det här med insulinbehovet. Och man måste ha någon form av tro och hopp att det här kommer att fungera. Det tror jag är jätteviktigt. Det är därför det är så bra att ha med Niklas här som visar att det här kan faktiskt fungera i många år. Vad är det då som är speciellt med att vara tonåring? Jo, det är det här med att kroppen motarbetar insulinet, kan man säga, genom olika hormoner som ökar i halt. Och sen är faktiskt tonårsperioden en helt normal utvecklingsfas när man ska prova på saker. Man ska göra saker utan att föräldrarna vet om det. Och det gäller även diabetesungdomar, förstås. Och det är viktigt att man får göra det här för att kunna bli en självständig individ. Men det kan leda till att det ibland blir lite jobbigt med diabetesen. Då är det så att jag har jobbat en del med forskning omkring barn och ungdomar och utbildning av ungdomar. Och bland annat så har jag jobbat med ett projekt som heter Herre på täppan, som var grupputbildning där vi jobbade med något som kallas för empowerment, som betyder att man försöker stärka patienten själv för att kunna klara av att leva med diabetes. Och det är ju så att det är ju patienter som vet bäst hur han eller hon vill leva med sin sjukdom. Men däremot så kanske vi kan erbjuda kunskaper. Träffas man i grupp kan man få erfarenheter av andra ungdomar och så vidare. Vi kanske också inte bara ger medicinska kunskaper om lite strategier hur man kan hantera olika situationer. Det kan vi som vårdpersonal hjälpa till med. Men vi kan inte berätta för patienter precis likadant att om du lever sig och så kommer det här att bli jättebra. Utan man måste tänka sig in i varje person.
Och vi träffades 6 gånger på de här träffarna. Och då man jobbade med empowerment, då hade vi ett tema varje träff som vi hade bestämt. Och sen hade vi lite brainstorming omkring det där temat. Till exempel kunde det vara känslor och diabetes kunde det handla om. Och då fick man slänga ur sig allt man kom på om det. Och sen så försökte vi formulera, vad är det nu de här ungdomarna vill veta mer om eller lära sig mer om eller prata mer om. Och sen jobbade vi helt problembaserat. Så vi hade bokbord och vi var inne på internet och så vidare. Så att de fick själva söka kunskap, så kan man säga. Och det blev sånt här resultat som blev väldigt förvånande för oss som jobbade med det. Det var så att de ungdomarna som var lite äldre, alla som var med var mellan 12 och 17 år. Men de som var över 14 år, de steg ganska kraftfullt i det här HBA1C-värdet efter mina insatser med de här träffarna, kan man säga. Och medan de som var lite yngre hände ungefär som det alltid händer när man har utbildningsprogram. Det händer ingenting med HBA1C, det är det vanliga. Och det är klart att vi funderade otroligt mycket på varför det blev så här. Och sen så tittade man också genom olika frågeformulär på olika saker. Bland annat det här som heter empower. Alltså blev de något stärkta? Hände det någonting i dem som gjorde att de började förändra sitt sätt att hantera sjukdomen? Ja, de blev mer förändringsbenägna kunde man se. Och det är klart att man tänker, ja, man kanske är så. Man fick träffa andra, man fick lära sig nya saker. Man kanske började pröva på en massa saker. Och så var man kanske inte riktigt mogen. Så tänkte jag i alla fall. Så att empowerment kanske inte var något bra, tänkte jag då, när man var så här ung. Däremot så intervjuades alla de här ungdomarna efter de hade varit med om programmet och kunde uttrycka väldigt, väldigt starkt vad det hade betytt för dem att få vara med. Med social kamratskap, de hade nästan aldrig träffat någon annan som hade diabetes kanske. De lärde sig av andra, vad det sen fick för effekter, det vet vi ju inte riktigt. Och de hade gemensamma saker att prata om, till exempel tjatiga föräldrar och konflikter och lärare och hur det är att ha diabetes och så, som de aldrig hade gjort förut. Så det var ju jätteviktigt för dem att de hade fått vara med. Och det är så att man vet i studier att det är svårare för tonåringar att fatta beslut. De är inte riktigt mogen på alla sätt och vis. Det här var vad vi kom fram till också i de här intervjuerna, att det handlar om kognitiv mognad, vem man är, vad man har för erfarenheter, vad man har för socialt nätverk och vad man har för stöd av föräldrarna, hur bra det här går. Konstruktiv föräldrastöd är en som uttrycker så bra här, tycker jag. Min pappa, han kan argumentera om saker och fråga vad jag tycker. Han vet en massa om diabetes och därför är det roligt att diskutera med honom. Det känns som om han vet vad jag klarar själv och vilken situation jag behöver hjälp. När han påminner mig blir jag inte irriterad som jag blir när min mamma gör det, för hon grälar på mig. Så att om man är förälder till en tonåring så ska man försöka naturligtvis underlätta utvecklingen mot att tonåringen blir självständig. Men det finns mycket forskning som visar att man måste ha ett teamarbete omkring diabetes. Och ungdomen måste känna sig trygga, så föräldrarna måste förstå vad det handlar om. Ibland kan jag tycka att diabetes är ett omöjligt uppdrag. Och den här bilden får jag avsluta med då. Det står på norska, gär porten höj och dörren vid höj. Ja. Alltså, man kan ju säga att jag kan inte ta mig upp för trappen. Men man kan ju ändra förhållanden som gör att man faktiskt kan klara av en situation som är jättesvår. Eller hur?